1262 förenkla uttrycket 1 är därmed x genom x upphöjt till 2, subtraherar med 4, subtraherar med 5 genom x. Ja, 5 subtraherar med x, förlåt, genom x upphöjt till 2, subtraherar med 4. Då har vi 1 är därmed x. De är lika redan, så vi behöver inte tänka på vår MGN. Det är vår. Subtraherar med 5, vi har negativ där, och sen adderar med x. Då har vi 2x, subtraherar med 4 genom x upphöjt till 2, subtraherar med 4. Men den här kan vi faktorisera. Vi kan faktorisera här också. Gemensam faktor är 2, så har vi x subtraherar med 2. Och den här är konjugat omvänd. Därför är det en kvadrat där, en kvadrat, så har vi x adderar med 2 i parentes. Och sen x subtraherar med 2 i parentes. Det blir 1. Så har vi 2 genom x adderar med 2.